Hej allihopa, nu har jag papper här och jag tänkte försöka få det här att flyga. Det funkar. Ja, det är riktigt coolt det. Riktigt coolt det. Och som ni ser här. Ingen lina eller någonting. Ingen sån här tråd som vissa brukar. Titta, jag kan kasta iväg det. Så jag kommer dit. Ingen tråd. Jag kan till och med gå in hit. Stänga. Ingen tråd faktiskt. Nej. Det är riktigt coolt trick faktiskt. Fortsätt titta. Så får ni se hur man gör detta trick. Ja. Nu kör vi. Det jag använder här är en penna faktiskt. Ja, nu har jag en hatt här för ja, jag har inte fixat på den. Och så har man en sån här kontroll. Och så måste man hitta något ställe där man kan stoppa in pennan på så att den inte ramlar ner. För då märker man ju att man har pennan. Där, och så får man stå och säga hej och välkomna, så ska få den här flyg. Och så stoppar man in den i munnen. Riktigt coolt. Ja, prova. Och så tar man iväg så här och så kan man hålla den med tummen så bara ser det lite vanligt ut och så bara. Ja, och så lägger man undan den lite så kanske på något sätt. Kanske stoppar man in i fickan och tröjan eller så man inte ser pennan. Och så bara kan man kasta iväg och så är det ingen lina. Riktigt coolt. Trick. Enkelt trick som man kan göra utan att träna på det. Kanske träna bara på att stoppa in den med pennan i munnen utan att någon märker det. Men ja, riktigt enkelt. Skriv gärna om ni vill ha någon mer trick. Det här är The Levitating Paper Trick. Thanks for watching. Tack för att ni tittade.